Sådär. Det är en jobbig sak med värld 5 då. Nu är jag i värld 5. Ja, så, okej, äntligen! Det jobbigaste med värld 5 är att man kan... det finns faktiskt en glitch som man kan fastna så man aldrig kan klara spelet. Att om man dör på luftskeppet 3 gånger, vilket jag inte tror man kanske gör, så kan det hända att den spånar på ett ställe där man aldrig kan komma åt den. Det är en bug som de fixar i Super Nintendo-versionen. Ja, så se till att inte dö på luftskeppet i värld 5. Ja, men den brukar klara på, jag brukar klara de flesta för luftskeppen på försöket. Okej, okay, bra. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Nu blir jag typ såhär, spelar under pistolhot igen. Ja. Thunderbird. Ja. Nej, men det kan i alla fall vara en bra sak att liksom komma ihåg att den är glitched. Så man får se till, eller jag tror till och med att man bara kan dö 2 gånger på luftskeppet. Eller kanske bara... Helvete! Kan... Huvudsaken är att jag tror man bara har råd att dö en gång på luftskeppet i värld 5. Annars kan man få en sån här game-breaking glitch så att man inte kan klara det. Jobbigt. För då kan den spåna uppe i den där lilla stället uppe på kartan när man är uppe över molnen och så ner på ön. Jaha. Det har faktiskt hänt mig en gång när jag körde på emulator. Och ja, jag var dålig. Förut. Så. Ja, eller jag vet inte, det kan. Du var dålig förut, men nu är du äger. Du är ju bäst. 2D Mario. Ja, du är bäst på 2D Mario. Du, jag tror att speedrunner så att du klarat spelet för det här laget. Nej, varför valde jag Parabita? Ja, men alltså jag menar oss. Men mig och dig så är du bättre på Mario 2D Mario än vad jag är. Och så är jag bättre på 3D Mario än vad du är. Det är sant. Är Fredrik mitt emellan, eller? Jag suger på allt. Dagens punkt. Visst. Typ när du går så här förbi typ så här godisbutik och så är det någon så här typ slickepinsförsäljare som bara försvinner. Jag suger på allt. Oh my god. Bort från mitt glasskåp med slickepinnar. Och där kom glasskåpet tillbaks. Måste säga det minst en gång per värld. Ja. Åh. Oh. Tittarna kommer att älska det. Ja. Ja. Verkligen. Yay, ja. Dislikes. Det var inget. Ja, definitivt. 15 dislikes. Varannan video. Lika många dislikes. 14 dislikes nu, för nu du tappade ett extra liv, så nu 14 dislikes. Lika många dislikes som Tara har i extra liv. Sammanlagt. Jag har 16. Ja. 16. Yes. Jag har 6 ton. Japp. Yep. Det är ganska tungt. Jag kan nog inte lyfta så mycket. Jävlar vad jag rapar. Sluta, Hugo. Alltså. Måste säga Måste säga åt dig själv. Nu är jag i lilla slottet uppe vid molnen. Oh, men vad fått? Så 3 banor innan luftskeppet i världen. Wow. Och just det är den som har lava i taket. Ja, Hugo har vunnit. Han vann i värld 5. Men jag gillar faktiskt inte värld 6, vill jag bara påminna om. Så. Det där jag hoppas att jag kan ta igenom. Ja, alltså ja, Fredrik, ni ligger inte så jättelångt bakom. Jo, det gör vi inte ens uppe vid molnen än. Okej, okay, inte för vad det är, men ni kanske ligger bakom mig. Ja, exakt! Fast i och för sig, det var bara för att ta det på tungan och vänta riktigt länge. Ja, jag hade inte varit så jävla långt bak då. Så egentligen... Tack vare att jag ligger före nu är för att Fredrik dog många gånger på Iggy Koopas luftskepp i värld 4. Tack Fredrik! Oops! Helvete, varför använder du den jävla flytten? Ja... Ja just det, jag fick efter min första death nu. Förut. Wow! Fan vad bra att ha det. Ja men jag... Och du... Ja men alltså jag menar det. Jag har typ dött 4 gånger. Ja men jag har kört 2 mindre världar än vad du har gjort också. Ah. Vänta, använder... en och en halv. Varför du använder den i värld 3 va? Ja, jag hade klarat, jag skulle precis gå in i bana 4. Okej. Okay. Så jag hade precis klarat slottet. Okej. Okay. Ah. Så det blev typ halva. Ja, det är en sant. En och en halv värld. Ja, då är det inte ens så farligt enligt mig. Alltså för din sida så är det farligt, men för mig gör det inte. Jo, det är det. Ja, jag fick ju pibbingen, tack. Tack. Tack spel. Vad sa du Fredrik? Han vill doppa upp i rör. Okej, nu är det här saken upp till moln.
svår. Just det, de här banorna är svår. Den som är precis innan luftskeppet, den är svår. Och den är fan... Den funderar jag fan på att skippa, för jag hatar den. Det är ju när man ska hoppa på rörliga plattor. Och sen kommer de där eldsprutorna. Det är den svåraste banan i hela världen. Fan. Ja, det kan jag hålla med dig om faktiskt. Den är klurig. Man vet aldrig riktigt när man ska hoppa ifrån blocken heller. För ibland så blir man typ lurad över ett block. Ja. Åh, jävlar vad nära att jag dog där. Jag var nära på att säga att jag dog, men jag gjorde det faktiskt inte. Jävlar vad jag hade tur där. Jag stod i luften. Du stod i luften? Ja, men alltså ett block hade, den hade såhär... Den hade liksom... Så när du hävs också? Ja, eller hur? Nej, men den stod så här på undersidan av skärmen, för den här banan scrollade jag av sig själv. Nu vet du varför Hugo leder, han har häktat. Fast den hade inte despawnat än, så den var liksom osynlig. Hugo har häktat ut att vi visste det. Han har lärt sig häka. No clip. Han typ plockade upp sin kassett och sen så la in en lapp där så fax. Nej. En lapp? Det är så man hackar barn, yeah. Nu vet ni. Ja. Det var så jag gjorde alla mina romhacks. Du la in en lapp i kassetter. Ja. Så jag tog sen Zelda kassett, skrev in så här: fiender som går skitsnabbt, läskigt och dong och huvud, level 9 musiken. Så jag sen bara typ la in massa crazy saker. Det var som en massa önskelista eller någonting. Ja. Kära tomten. Jag vill ha det här i min Zelda kassett. Sådär. Nu är luftskeppet i värld 5. Kungen är en albatross. Vad gör jag? Jag vet inte, Tare. Men... Dör är svaret. När jag ser det här på YouTube så vet du vad du gör. Ja, jag såg också vad jag gjorde där. Ja, men värld 6 och 7 är de som jag är mest orolig för. Inte 8 faktiskt, men värld 6 och 7. För alla P-vingar. Jag tror du skulle säga för alla P-12. Det var ganska roligt. Typ hela världen 7 är såhär fylld av P12 som bara hey, what's up, Red Bull, hey, Jule Swag. Det är så jag tycker om P12 sin... Det är P12 lite nu ska. Ja, så om du är pojke 12, gå in på Colorado Uges kanal och kommentera på alla hans videos. Du är hemsk. Jag gör det. Ja. Alltså du kan också kommentera kanelbulle om du vill. Men vad var det jag sa? Alltså dina jävla kanelbullar! Nej, men vad var det jag sa? Det var någonting med bulle eller vad det var? Typ älgbulle eller någonting. Ja, jag menar ju Mario 3-grejen. Ja, när ni var i 12. Nej, men Mario 64. Ja, jag menade det. När ni var i 12 Mountain. Ja, jag kommer inte... Det var någonting med... Du tog bort mig den sen så... Ja, men det var bara för jag kom på att... Åh nej, de spelar in. Ja, men det har ju redan kommit en notifikation så... Det är sant. Så där, nu möter jag Roy Cooper. Röjaren. Han som är rosa klädd med solglasögon. Du mötte röjaren. Det är Roy från Fire Emblem. Oh my god, Roy confirmed for Smash. Ja, Roy Koopa, god damn it. Han är ju i Smash. Så. Ja. Både Roy i Smash. Roy versus Roy. Så där, nu har jag druckit upp en hel öl. Har du? Okay. Ta en till. Hölat. Ta en till. Ta en till så bara, åh nej, jag förlorade. Jag råkar resetta mitt NES. Jag råkar spilla på din. Vilken bana är du på, Fredrik? 8:an tror jag det var. Ja, 8:an var. 5-8? Ja. Vad i helvete? Okej, nu är du värd 6 här. Ler jag över dig eller? Ja, det gör du. Jag är värd 6-1. Jag dog 2 gånger på en bana. Det är typ därför. Just det, jag kommer ihåg varför inte jag gillar värld 6. Det är bara för att alla Fortress-banorna, små slotten, är jättekluriga tycker jag. Va? Ja. Det är typ mer värld 7 det. Okej. Okay. Ja, men då kanske också är svårare förresten jag tänker efter. Just det, på NES-versionen så ser ju värld 6 jävla weird ut för alla typ bakgrunder är randiga. What's up with that? Just det, nu kommer fan, varför tog jag inte den här banan när jag körde... Den här banan är fan asmycket enklare än den sjätte. Jag tror du skulle säga fan, vad fan vill jag flöjten? Jag har ingen mer flöjt. Nej. Min Warp Whistle Run. Jag var nära på att få den fjärde puggflöjten, men jag missade precis i slutet av serien. Mhm. Japp. Just det, jag tror att det är den här som är den där banan där det finns ett blått. En blå one-up mushroom faktiskt. Eller vit är den då förresten. Just det.
Den är vit, den är så vit. Jag tror jag skulle sjunga du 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 du. Ja, Shovel Knight så skit. Den är vit, luktar skit när han slår sönder sitt glaskåp nu. Seriöst? Ja, men jag har precis kommit in i värld 6, jag vet inte vad jag säger en gång per värld. Jag och min brorsa har kommit på att Shovel Knight på svenska borde heta Skiffelknäkt. Så vi brukar sjunga det så här lite ibland. Skiffelknäkt, han är bäst när han strider kämpen med sin spade. Det rimmar inte så bra. Okej. Okay. Till Skiffel. Glöm bort allt jag sagt de senaste 5 sekunderna. Men Skiffelknäkt i alla fall. Det passar. Ja. Nu ska jag bara säga det varannan jag spelade spelet. Skiffelknäkt, han är näck när han strider. Nu kör jag 8:e banan. Ska med sitt bläck. Bläck! Bläckmannen! Han är en inkling. Bläckvard. Vad länge ser jag köra Splatoon faktiskt. Ja, samma. Ja, jag med. Jag har inte spelat sen vi körde. Jag kollar upp på den här sprayformen igen. Jag har inte spelat. Senaste gången jag körde Splatoon var nog Last Used. Ja, det var det nog. Yes, nu får vi första Hammarbrorsa-dräkten i spelet. Oh, yeah. Bästa dräkten i spelet. Den är så jävla nice. Den kan rulla av. En gång lyckades jag ha den när jag klarade Bowser. Alltså det var sista världen. Fuck it, moln! Jag hatar 9:e banan här så jag skiter i den. Den är bra mot Bowser. Jag fick ingen hammare. Goddammit. Du är värd 6 nu, Fredrik, va? På luftskeppet. Ja! Jag är kapp igen! Roy Koopa. Vad har jag gjort för att känna detta grej? Fast jag skippade dock för 5:e banan. Ah, jag vet fan inte göra den. Han heter inte Koopa, han heter Kappa. King Kappa heter han, nej, inte Koopa. Kappa. King Kappa. Ah! Okay. Han är King Kappa. Det är inte Super 64 det första Mario-spelet där de kallar honom Bowser. Han heter väl bara Koopa innan. Eller han kanske heter Bowser. Han heter Koopa i Mario 64 också. Ja, det kan vara så att han har ätit Bowser sen Super Mario Bros. 1, men bara i USA och Europa. För jag tror han inte gjorde det i Japan. Nej, alltså låtarna med Bowser i Mario 64 heter Koopa. Koopas theme och just det, jag Ultimate kom på, Koopa. Ja, jag kom på vad jag blandade ihop det med. Det är det Peach var första gången. Hon heter ju alltid Princess Toadstool. Ja, så jag blandade upp Peach. Ja, så hon är en persika. Hur blandar man ihop Bowser och Peach? Ja, jag vet. Båda är monarker. Vilket spel sa ni att det var första som hon hette Peach? Mario 64. Men säger inte hon i början där i brevet Princess Toadstool? Jo, men hon säger ju Princess Toadstool, Peach. Ja, hon säger Peach. Först sitt namn och sen det hon kallar sig själv för. Hennes typ som namn. Vänta, en roj sån här. Åh, oh, tjenare, det är en sån där snubbe. Nu har vi kört i en timme. Ja, vi har kört i en timme. En tungsnubbe. Jag är färdig med värld 5 nu. Och jag är färdig med lilla slottet i värld 6, första av dem. Åh, oh, tack! Det är bara 2 banor efter det, typ. Nej, 3 banor. Är du färdig med det? 3 banor då? 3 banor och... Är du sist nu, Fredrik? Nej, jag är nog sist, ja. Ja, okej. Okay. Någon måste vara... Nej, jag ska inte säga det. Jag hatar det när vi sa sist. Det. Jag hatar alltid när vi sa det på Jostriven, för det lät alltså att man sa rasist. Någon måste vara rasist. Ja, det lät som att någon alltid sa det. Jag kommer inte ihåg vem det var som sa det första gången. Det var inte produktivt säkert. Det var det säkert. Det var det. Eller Swede eller någonting. Kan du läsa med sist är rasist, så Fredrik, sluta vara rasist nu. Ja, det var när jag dog nu. Mamma. Mia, pizzeria. Hur många exor lever ni? 17. 17 är slags, Har du 36? Ja. Jävlar! Har du 36? Ja, det är typ som när jag fick 99 när jag var liten. Jag tror aldrig jag har haft typ mer 30 på Super Mario Bros. 3. Va? Ja, men jag första gången jag klarade spelet typ så hade jag typ 65. I slutet. Jävla 30. Nej, inte i slutet, utan i värld 7 hade jag 65 och så tappade jag alla så jag hade typ 30 i slutet. Ja, jag kommer inte ihåg första gången. Jag kommer inte ihåg vad jag hade första gången. Alltså, jag var typ 8 så jag vet inte hur jag kommer ihåg det. Bra, jag tror också jag var säkert såhär runt 8 eller 9 när jag klarade Mario 3 första gången.
jag tror det. Så det är typ så här Mario 3-åldern, när man klarar Mario 3, då måste man vara också. Goddammit, oh. Jävla dead end. Tänk om inte det spelet var ute med Mario 8 då? Nej, det är sant. Typ att... men vänta, då måste man vänta. Då måste man vänta tills man blir 8 innan man får klara det. Va? Hur går det till? Eller vad var det du sa? Jag kanske inte lyssnade nog. Jag sa om man är 8 innan spelet kommer ut. Oh yeah, då går det inte att klara den 8. Jävla dum jag är. Alltså. Det var ganska uppenbart egentligen. Ja. Jävla dum jag är.